Tja! Välkommen till Björnes magasin. Nej, det här är ju inte. Det här är ju ett ölprogram. Dock är jag jäkligt peppad för att dricka den här rackaren. Idag ska vi prova något som heter White Oak Jai Alai, en India Pale Ale. Det är alltså en ekfatslagrad IPA från Cigar City. Jag har druckit från Cigar City tidigare, men bara collabs faktiskt. Så det här är den första rena Cigar City jag testar helt enkelt. White Oak Jai Alai IPA Cigar City Brewing 7,5%. Jag ska läsa på, den kostar 32,90 på Systembolaget. Den släpptes, för mig är det igår. Men den 19 oktober alltså släpptes den på små partier på Bolis. Jag häller upp först och främst. Inte i allt. Men jag måste ha en bild också. Det där vet ni i det här laget. Jag har ju glömt att ta en bild på det. Jag blir sämre och sämre på det. Får ni se hur det ser ut sen på Instagram. Ja, det duger gott. Ska vi läsa på då. Tampa, Florida. Ja. Rested on white oak. Undrar vad det är för vad vit eka eller något. Jag vet inte vad just vit eka. Det är något. Our unique oak aged IPA marries the tropical profile of Jai Alai IPA with notes of coconut and vanilla contributed by white oak. Rustic wood notes around abound adding further dimension to our citrusy India Pale Ale. Det låter ju i alla fall helt fantastiskt. Dock så tror ju inte jag att den här stilen gör att det blir så magiskt som man kan tro. Om du har en kraftig annan stout eller något som har legat på det här viset, då låter det säkert bättre. Men vi ska inte säga blåbär förrän vi har hoppat över ån. Lite snuvig fortfarande, så min snok är inte 100. Ja, jag smakar. Hej. Den är behaglig, len, fin, sköna smaker, lite kraftiga. De här, vad sa vi, 7,5%? 7,5% den gifter sig bra tillsammans med smaken. Så den är väldigt välbalanserad och skön. Det blir inte riktigt magi på det viset dock. Bra, men det blir inte magi. Ja. Har jag precis skrivit upp det där som jag har... Det har jag just gjort. Nej. For citrusy. Nej. Ja, jag kör det igen då. Då får det bli repetition om det. A truly unique India Pale Ale. This iteration of our Jai Alai IPA boosts the addition of white oak spirits to import sleek notes of vanilla, coconut and touch of dill to Jai Alai's bold citrus and caramel character. Ja, karamellen är ju den runda tonen där. The oak also serves to temper the bitterness in the 70 IBU beer base. While oak tannins elegantly dry the beer's body to create a unique drinking experience that still remains true to Jai Alai's unique qualifies. Okej. Det låter ju jättebra. lite pretto, men ja. För all del, det är inget fel på den här.
känns liksom som en hyfsat fläskig dubbellipa. Och om de har gjort all den här processen och det ändå liksom kostar 33 spänn, då är inte det svindyrt för allt det de har gjort för att få fram den här, de här smakerna. Men, bolaget säger nyanserad smak, nu måste jag gäspa. Alltid, slå aldrig fel. Nyanserad smak med tydlig beska, inslag av fat, torkade aprikoser, vanilj, apelsin, marmelan, sockerkaka och knäck. Det är något fel på Systembolaget. Och temperaturen ska vi inte säga, och vad det passar till, det skiter vi också. För det har jag lagt av med, eller försöker. Det går in på rutin nu, men det blir inte så. Ser ni mina fiskar här? Nickade Gense. Nu vet ni vad det är, va? Vilken världsdel? Det kan ni nästan lista ut av namnet. Betygen på den här då. Untapped-snittet ligger på extremt höga 4,06. Rate blir 3,85. Dock 99 samlad, 100 i stil. Jag tycker det är överdrivet. Som sagt, det är inget fel på den här. Jag kanske kommer upp i en 4 i alla fall. Men de där betygen är lite inte rimliga. Jag kan köra en 4,25. Det kan vi bjuda på. När vi ändå är inne på den här. Jai Alai, där jag associerar då, det är ju Jalai, Anders Jalai, våran fantastiska författare här i Sverige, som har skrivit många bra deckare som är riktigt bra. Han är otroligt insatt, har jobbat inom försvaret, han har varit stridsflygare, och det var han som hittade DC-3an, och han är med all den kunskap han har, han skriver upp några böcker om underrättelsetjänst och allt, många delar här i Sverige och lite agenter och grejer. Riktigt bra böcker. Har ni inte läst hans böcker så kolla den. Anders Jalai. Ja, men med det så säger vi väl det. Jag kör 4,25 på den här. Trevlig men inte så magisk som jag hade hoppats. Men adjö. Until next time. Tjena.